De branscherna som jag tror kommer påverkas mest av generativ AI är egentligen de branscherna som redan nu påverkar, påverkas mest. Och Det är programmerare till exempel. Programmerare är ett, ett av de vanligaste yrkena i Stockholm just nu och i hela Sverige. Vi ser en jättestark påverkan av AI och generativ AI just nu vilket gör att vi som använder det kan verkligen bli mycket mer effektiva. Och det är positivt men det finns också företag som inte använder sig lika mycket och där kan det finnas en utmaning. Eh, en annan bransch som kommer påverkas av generativ AI är utbildningsområdet. Alla som jobbar med utbildning har både möjligheter och utmaningar med hjälp av generativ AI. Till exempel så kan man använda generativ AI för att få en mer personifierad eh, utbildningsplan och lära sig ett ämne på, i sin egen takt, på sin egen nivå. Eh, så att använder man generativ AI för att få en bättre utbildning och ett bättre utbildningsprogram då kan man komma mycket snabbare och skapa nya, nya möjligheter. Om man inte använder sig av generativ AI så kommer man hela tiden se att det finns ett hot av det här och där tror jag att man hamnar fel. Jag tror att man måste våga använda de här generativa AI-modellerna för att bli konkurrenskraftig. Man kan använda generativ AI som en medarbetare det vill säga att man ställer frågor tillsammans och man resonerar så att om man har en uppgift som man ska lösa så kan man berätta för den generativa ai vad uppgiften är och sen får man ett förslag. Och det här förslaget kan man sedan ställa motfrågor till och, och hjälpa till att bearbeta. Och den här processen, just i samarbetet med, med AI, som egentligen är där den största kraften finns, för det har man sett genom all AI-utveckling, att den bästa kombinationen, är, som är bäst på att spela schack, bäst på att spela Go, det är kombinationen mellan AI och en människa. Så att, att lära sig att konversera och ställa frågor och motfrågor, inte bara ta det första svaret som, som liksom var fascinerad av det utan ställa en fråga till. Eh, är du säker på det? Kan du utveckla mer? Berätta och ge feedback på, på det du har, har blivit producerad. Ett annat sätt att jobba med det här med generativ AI det är att man skickar in den texten som man själv har producerat och sen får man feedback från eh, AI på vad, vad man kan utveckla vidare i sitt svar. Och sen kan man också pröva att ställa frågan ”kan du utveckla den texten jag har skrivit med hjälp av den feedbacken som du har gett?” Så att Här har man jättestora möjligheter att samverka tillsammans med AI.